För jag har hört boende här nu de senaste dagarna som säger att skjutningar lik den i Rågsved har blivit vardag. Vad säger du om det? Ja, å ena sidan är det ett uttryck för att Sverige har en extrem situation. Vi hade 62 dödliga skjutningar förra året. Kan man jämföra med Norge, 4 Danmark, 4 Finland, 2. Och i den bemärkelsen är det en del av det svenska vardagslivet på ett sätt som inget anständigt samhälle någonsin får acceptera. Och det tycker jag är det viktiga budskapet i anslutning till det. Att även om det här sker oftast är det någonting som vi aldrig så att säga får vänja oss vid eller att vi inte får trubbas av, utan alla medborgare måste kunna lita på att hela samhället mobiliserar all den kraft som krävs för att bryta den här utvecklingen. Ja, regeringen vill sänka straffmyndighetsåldern, kanske till 12 år då. Vad kritiker menar att det här kan handla om ett hundratal barn som ägnar sig åt den här grova kriminaliteten och att det är då en ganska effektlös åtgärd, finns det de som säger. Varför är det ändå viktigt att genomföra? Om jag först får säga någonting om bara åldrarna, så har jag egentligen inte sagt någonting annat om åldern än att om vi tittar på andra länder så ser att man kan göra det på olika sätt. Tyskland har 14 år, Frankrike har 13 år, Nederländerna har 12, alltså andra demokratiska rättsstater. Gör det på ett lite annat sätt med en liten annan balanspunkt mellan sociala insatser och rättsliga insatser än vad vi gör i Sverige. Det här är en fråga bland många andra där jag ändå bedömer att vi måste vara beredda till en omprövning. Det är klart att redan om man ser att det rör sig om 100 eller 150 som glider in i en allt grövre brottslighet som slutar med dödliga skjutningar eller sprängningar, då måste jag nog ändå säga att jag är beredd att öppna en verktygslåda som ger oss ännu bättre verktyg för att kanske säkerställa att de inte hamnar i den här brottsligheten i första läget. Vi vet att den viktigaste preventiva åtgärden, det är att redan när ett barn eller en ung person begår ett ringa brott, att konsekvensen blir väldigt tydlig. Det är vårt bästa sätt att, så att säga, försöka hindra den här unga personen att gå vidare till grövre brottslighet.